Forsberg, Almtuna tar alla tre poängen, vinner 5-3. Vad säger du om matchen? Tittar man på matchen så sätter vi 60 minuter så gör vi helt enkelt inte en tillräckligt bra match för att vinna idag helt enkelt. Utan det är inte ojämnt på något sätt. Jag tycker Almtuna har kanske mer spelet i första perioden. Men i andra tycker vi spelar lite bättre trots att vi förlorar perioden där också med 2-1. Men prestationen är inte tillräckligt bra. Med den här prestationen som vi har idag så räcker vi helt enkelt inte till ikväll. Nej, så som ni har spelat de tidigare matcherna så var det inte riktigt idag, upplevde jag det. Kanske lite energifattigt? Ja, precis. Så det kan ju ha sina olika förklaringar varför det är det. Vi har ju hamnat nu i de här matcherna och spelat på slut i underlägen och fått coacha väldigt hårt på en redan tunn trupp. Va? Och det är klart att vi gör det för att vinna matcher och killarna biter i och kör. Det är ju ingen som kastar in handduken på något sätt utan alla biter i och kör. Men vi dräneras ju av energi. Vi får coacha hårt mot Vita Hästen. Vi får coacha hårt idag för att ha chans att vinna matchen. Och istället för liksom att man kanske får någon boost av att vara med och spela om poäng. Kanske får ett oavgjort resultat och bära med sig lite grann inför en förlängning och sådana grejer så blir det ju liksom att de kopplar greppet och vi dräneras på energi. Va? Det tär ju på spelarna också liksom i slutändan. Va? Man får inte den här kicken av att man gör ett mål så att man har häng i matchen utan man coachar hårt, killarna krigar men matchen rinner ifrån oss. Va? Så det blir som ett moment 22 på något sätt. Va? Men alltså vi gör ju allt för att vinna matcher och försöker ju använda spelare som har hjälpt oss tidigare att göra mål och vinna matcher så att säga. Så vi blir sårade, det blir vi. Och ja, nu väntar retur borta mot Almtuna lika tufft igen. Ja, det blir det ju. Och det är som jag säger, va? Så tittar man på den här ligan så, och summerar det lite så också så är det liksom, för oss är det ju, vi möter ju alltid ett högre rankat lag varje kväll. Va? Och det är ju där vi är någonstans just nu och jag tycker nu de här matcherna vi har spelat här 15 första matcherna så har vi suttit med en känsla liksom att vi har varit bra med, vi har haft bra energi och allt det där va? Men idag fattades det och det kan ju vara så att det är lite slitet och vi får nya skador idag, Barnekov ut, Karl Ernsteg ut. Det kommer in någon där inne ut, spelare, vi får gå på kort på bänken för att mobilisera kraft för mål, om man säger så. Va? Och kanske de här bärande spelarna som till exempel Döman Hilding och de gör ju ett jättejobb för oss. Va? Men om inte de kanske har benen eller den här rätta energin så får vi ingen annan som sticker dit och bär det. Utan ikväll alltså. Och då blir det slätstruket över linjen. Va? Och det är ingen liksom konstig situation på det sättet. Utan det är liksom slitet idag känns det som. Va? Energifattigt och lite tomt om man säger så. Va? Och det händer. Det händer. Va? Men det är alltid tråkigt att bekräfta. På isen idag så har vi nummer 9. Oskar Lindgren. Han kom väl hit under dagen va? Ja, precis. Hoppar rätt in i spel och det är inte så jävla lätt att hantera de situationerna för spelare. Man kommer samma dag som det är match och in och spelar i Allsvenskan som man inte har gjort kanske på tre år tror jag det. Han var i Allsvenskan sist och spelade. Va? Så det kommer ju ta lite tid för honom också att växa in i fart, tempo etc. etc. Han möter ett bra motstånd varje kväll. Va? Men jag tycker liksom inte han gör en dålig match på det sättet utan vi coachar hårdare på offensiva backar nu i sista perioden. Va? Vilket vi måste göra när vi ligger under med 4-2. Vi stänger denna matchen och tar nya tag på fredag. Det gör vi. Oskar Lindgren, det var snabba kast för dig. Först och främst säger jag välkommen till Troja Ljungby. Tranås senast. Vad kan du berätta mer om dig själv? Men jag är väl en tvåvägsback skulle jag säga, men med lite mer inriktning på defensiven. Jag är väl här för att sätta stopp i spelet lite grann och utnyttja mig defensivt då. När fick du från din agent att Troja var sugna på dig? Det var igår vid lunch, så det var bara att säga upp sig på jobbet och packa grejer lite grann och sen ta med sig flickvännen och åka ner på kvällen.
Och det var Hockeyallsvenskan som lockade, eller? Absolut. Ja. Hur ser du på dagens match, förlust mot Almtuna? Ja, det går väl lite troll i grejerna, tror jag. Inte helt nöjd med matchen. Men Almtuna är som sagt ett bra lag också, men måste upp lite för att kunna ta poäng. Jag tycker du står för en stabil och ja, fin insats och spela enkelt. Ja, jo, men det jag försöker göra. Jag måste växa in i det lite med pucken och sådär, men det är bara att titta framåt liksom, och utvecklas varje dag. Tyckte du, upplevde du någon skillnad tempomässigt med Hockeyettan, Allsvenskan? Ja, det är klart det är lite skillnad sådär, men tempomässigt kan det nog vara ganska lika, men det är just det med att vara noggrann med pucken och sådär. Det straffar sig mycket hårdare här i Allsvenskan än i Hockeyettan. Nu ska du få ett par träningar här, eller någon träning i alla fall, ja. Innan det blir returmöte borta i Uppsala. Precis. Det ska bli skönt och så ordentligt få lära känna killarna. Ja, precis. Det gäller att komma in i gruppen här och sådär. Men de har tagit hand om mig riktigt bra här första dagen, så det känns jätteroligt att vara här. Vi säger varmt välkommen som sagt till Troja och hoppas på bättre poängutdelning framöver. Ja, tack så mycket.